Se om det här så hörs också då. Jag tror att det hördes bra sist också. Se om det här så hörs också då. Jo, det gör det. Hej allesammans igen och välkomna igen till en ny stream och välkommen tillbaka. Jag sa att vi skulle 5-10 minuter men det blev lite längre bara för att jag ville få in mig lite mellanmål så här på kvällen när vi ska streama typ 2 streams och 1,5 timme var, så det blir 3 timmar så man måste ha någonting mellan. Så här är det, vi ska fortsätta med vad heter det, Silver War-grejen med Stormcloak som vi har. Men tjenare Kasper, ja det var det verkligen. Hur är läget då? Så vi ska fortsätta med Stormcloaks-grejen och sådär då. Och det ska bli riktigt nice. Och vi ska till Markov tror jag och med Fine Evidence och liksom med Fine Evidence i Markov där då, och ska försöka i alla fall köra en hel del på den här, så det blir jävligt bra, så vi hoppar in. Härligt att höra att det är bra med dig. Jo, det är bara bra faktiskt. Hörru du, riktigt bra här. Rulla bara på faktiskt. Vad gör du nu? Ja, men vad gör du nu en kväll som denna då, Kasper? Det är så här på valborg och sådär. Se, vad var det? Fine Evidence. Då ska vi till Markov, va? Jajamän, vi ska till Markov. Fast travel till Markov. Okej, ja men så kan det ju vara. Faktiskt. Om det blir någon förhinder och sådär. Det är sånt som händer. Det har till och med hänt mig. Så. What can I do for you? The house? You want that ending? You're closing the stall. Fine. Vad ska vi? Ja, där. Heard they're reforming a dawn guard. Vampire hunters or something in the old fort near Riften. Might consider joining up myself. Själv så vet jag hur det är också att inte blir någonting när man ska göra någonting. Till exempel om en kompis blir sjuk eller folk får förhinder eller något sånt där. Det är väldigt tråkigt när det händer, men man kan ju inte göra något åt det heller. Så. The Silverblood family will be heard. Jarl can refuse to see me all he likes. He can't ignore us forever.
send a request for additional legionnaires to protect You? trade to the other. Who are you to approach the Jarl of Markarth? So that we can spare more men. Very well. You may approach the mournful throne. But watch your words. Keep your eyes open for Forsworn when you're on the roads. Men det förstår jag. Men det är ju kul att du kommer in i alla fall, Kasper, och är här. Jag alltid när du kommer in och pratar med mig så jag tycker det är hur kul som helst, så det förstår jag. Stupid dog. I'm Igmund's uncle as well as his steward. They seem loyal enough. I advise not here. Come with me. Stay close, and the guards will leave you alone. Enough. We can't imprison the very people that own the jail we'll be throwing them into. The Silverblood family are to be left alone. Am I clear? The Forsworn know Yes, every stone in the Reach. We have to wait them out. Until Forsworn next have time. troubled the Reach for too long. I intend to deal with them. As his housecarl, Igmund's security is my chief concern. I suppose you're here to extort something from me. Is that it? Well, what is it you want? So, you're one of Ulfr's spies. I can't deny. Men jag tycker liksom när jag streamat också, det har ju varit hur kul som helst också, för att jag kommer ju vidare på spelen också. Det var som nyss, jag kommer vidare på en hel del när det var med Uncharted och allting och så. Det är riktigt kul faktiskt. To my nephew and to this city. What if I told you about a large shipment of silver and weapons? Oh no, I won't tell you anything more until we have an agreement. Tack så mycket, ja, det är väldigt kul att höra. I don't think so. How do I know you won't continue to extort me? A wagon loaded with silver isn't good enough for you? Så vet du, allt nu, för det är liksom så här, jag tycker att jag gör bra content och jag tycker att jag har bra liksom Enough to make a significant difference. tycker jag gör bra content, jag försöker liksom vara, ja, göra så att folk tycker om det liksom. Göra det bästa saken liksom. They're taking it by wagon to Solitude. If you hurry, you'll catch them before they get far. It'll be a fairly slow-moving caravan. The shipment's quite heavy and guarded by many men. Now, let's pretend we never had this discussion. I have letters to read. You're trespassing here. You better clear out. Don't bother with Tacitus. Useless. Så, då ska vi rapporta till Greymar. Om det där då. Tycker Markov är så jävla, alltså Markov är typisk en sån här mining-stad typ. Det ska vi. Se. Det var någon vagn vi ska efter och ta bort. Se vad det är för någonting. Next Imperial I see is dead.
That godless emperor can show it. Good job. I knew you'd come back with something for me. It just so happens I've got some scouts along the road. Meet up with them, and together see if you can't overpower the caravan. Bonebreaker. It just so happens I've got some scouts along the road. Meet up with them, and together see if you can't overpower the caravan. Watch yourself out there. Då ska vi alltså... Då ska vi mita värnen då. Men var har vi den då? Där. Nej. Men jag tror inte det är så långt att klättra heller med häst. Vi tar hästen så blir det enklast. För att han kan ju liksom klättra där inte man själv kan klättra heller. Där ska inte... Det var ju en sån där. Springer jag för långt? Om jag kommer här nu, vad kommer jag då? Oj, här kommer jag inte att gå tyvärr. Oj. En drake. Aj, aj, aj. Fuck off. I don't draw guard you. You must be all right if you've got time to comply. Hey there. I was wondering if I'd run into you out here. The Reach is a beautiful but dangerous place. Eh? Det finns några Hogwarts-spelet. Det finns väl några som man kan kolla på. Hogwarts eller någon av dem. Sen har det väl typ nya God of War. Det finns många bra spel som kommer. Really? It just so happens we've been tracking a wagon for about a day now. So that's what's in there. Coins and weapons. How do you know that? That was crafty. I'm sure having a steward in the pocket will come in handy. Lucky for us that the wagon had a little... Är det några nya spel du har kollat på eller vad heter det som kommer komma framöver eller som du är intresserad av? We're outnumbered, but I have a plan. You got here just in time. First, we're going to take out their sentry. Then we'll situate ourselves overlooking the camp. Next, you'll infiltrate their position and get their attention, while we hit them with a barrage of arrows. With a bit of luck, we'll catch them completely off guard and even the odds a little. I bet we have rabbits again.
and getting sick of Rabbit. You must be all right if you've got time to complain. Good. There's a sentry patrolling the hill. We'll go in quiet and drop him with a combined arrow barrage. Keep low. Fire on my word. This is none of your concern, citizen. Move along. Be on your way. Move along. Move along. Send Ulfric my regards. Yeah! Jo, men det förstår jag ju. För alltså, köper man ett PlayStation så finns ju väldigt mycket bra spel som kommer till det också. Så att... Hello, friend. You're still alive. Nej, nu har jag ingen lockpicks. Skit också. Lockpicking är inte min starka sida på det spel faktiskt. Det måste jag säga. Vad ska vi nu? Liberate the Reach. Och du vet alltså, bara de här spelen som kommer nu senaste tiden, så har man Gran Turismo och alla de här som kommer, Gran Turismo, du har massa, alltså till exempel nya Spider-Man-spelet kommer, och du har jag tror det var Wolverine kommer också. Ja, jättemånga bra. You're going to Fort Sungard. Meet the brothers. Alltså det finns jättemycket bra spel som bara kommer till liksom exklusivt till PlayStation. För Playstation har väldigt bra. Det är därför jag gillar med PlayStation. Det är att liksom spelen är mer exklusiva till PlayStation än vad typ, ja men du skulle ta till Xbox till exempel. För mina, de spelen du kan spela på Xbox som exklusiva kan vi spela på PC, så att det blir inte lika som det är inte lika som med PlayStation. Där har du liksom exklusiva, om man säger så. Jo, det förstår jag. Se. Vad ligger där då? Det ligger där. Närmast jag kan komma typ det där. Vi transportar dit, så får vi ta med häst dit då. Vi har streamat i 20 minuter. Fan. Alltså sjukt vad 20 minuter tar slut. Det är 1 timme och 10 minuter till jag ska streama idag, tänkte jag. Så det blir 1,5 timme på båda spelen. Här då. Vad heter de där? Jävlar. Aj. Var är du?
missade jag för? Där ja. Nej, inte imorgon. Faktiskt inte. Jag tänkte ta streamarna. Jag tar streamsen idag och sen blir det inte förrän nästa vecka. Tänkte jag. Jag som sagt, jag ska också säga till dig Kasper att det kommer bli som mitt tänkt. Först har jag tänkt så här, men jag 3 streams per vecka. Men jag tänkte så här. Den här veckan så kör vi bara de här sidespelen, de här side-spelen som jag spelar. Last of Us, Uncharted och Skyrim. Och sen nästa vecka så är det Last of Us och sen Creed. Och så veckan efter det är likadant med Last of Us och Creed. Och sen blir det de här spelen. Så att det blir typ sidespelen. Sen 2 raka veckor med de här mina main-spel som jag streamar. Och sen blir det sidespelen och sen blir det så. Det blir liksom om man tar på 3 veckor, om man lägger det på 3 veckor så blir det typ 2 streams på både Last of Us och Assassin's Creed och en stream på Uncharted och Skyrim. Så det blir liksom, det är så jag tänkte i alla fall. Jag tror att det blir bra liksom hur jag tänkt i alla fall. Ja, nu ska vi ta ut de här. Ja, det blir bra liksom mix. För att då spelar man ju liksom man spelar alla spelen. Men det blir inte lika heller. Så att jag tycker bara. För den mixen som jag kommer göra kommer bli bra i längden. Men hör du vilken app? Vad är resten? Aj, hör du? Sådär. Vad har vi resterande? Nice. Level up. Vi är uppe i level 12 nu. Då tar vi health.
perk. Vad ska vi köpa där då? Lockpicket, nej. Jag tror vi kör Heavy Armor tror jag vi kör på. Där är vi 30. Nej. Där ja. Där behöver vi liksom 50. 100. Den som vi kallar Juggernauten. Den kan man ju köra flera gånger. Både är liksom 5 upgrades liksom. Nu ska vi till... Nu ska vi till... tillbaka till Windhelm Palace och Kings och rapportera till Ulfric. Vi har streamat en halvtimme. Det går fort med streams alltså. Alltså liksom bara en halvtimme när man streamar själv. Det går ju så himla fort. Man bara, ja. Man tänker inte på det heller. Det är så sjuka. We'll show those faithless dogs who this land belongs to. Så att idag kan det bli så att vi tar över att vi kör på... Don't cross me, elf. Va? Vad har jag gjort? You wear the garb of a true Nord. I salute you. Tack så mycket. Ska vi upp dit? Är det något, vad heter det, Kasper, vad är det för spel du sitter och spelar nu för tiden då? Är det något speciellt spel du sitter och spelar hela tiden eller? Now that the Empire has been driven from the Reach, we can put a stop to the raping of her silver mines. That silver belongs in Skyrim. Multitudes of our enemies are buried in an avalanche of pain and retribution, delivered by your hands. I shall call you Snowhammer now. You show great passion for battle, and compassion for those we fight for. You are becoming indispensable to our cause. We do what we do out of love for our brothers and sisters. Here, take this as a token of such love reciprocated. Okay, det är nice, yeah. You're needed in Hjalmarch. There's much to be done. For Skyrim. Alltså Red Dead är alltid bra. Jag tycker Red Dead det är liksom när det släpptes, jag tror det var 2012. Nej, 2000. The Imperials think us all lawless beasts. 2018 kom det väl va? Och det är liksom 2018-19 där. Det är liksom 2018-19s bästa spel i princip. Grafik och det. Tänk om de skulle ha gjort den nu med de här grafiken som vi har idag. Alltså liksom med PS5 och det. Jesus, vilken grafik det skulle vara extra. Liksom det är hur bra grafik ändå, men jag tänkte liksom lägga krydda med lite extra bättre grafik. Vad ska vi nu då? Ja, det är precis utanför Solitude. Nästan typ. Jag skulle faktiskt vilja se en Red Dead Redemption 3 faktiskt.
Och typ ser Jax, alltså liksom sonen till just, vad heter han, vad heter han? Som han är i första spelet, men vad heter han? Ja, Marston, eller Jack Marston. Ja, det hoppas jag på. Och sen gör de en 3 med Jack Marston. Det skulle vara kul faktiskt. Den grafiken liksom. Men alltså Rockstar, de är alltid liksom jag tycker typ storyn, jag skulle säga så här, storyn är bäst på typ på Red Dead. Eller själva offline-spelet är ju bättre på Red Dead. Online är bättre på GTA. Det är liksom så jag tycker. That we have need you to deliver some false orders to the Imperial Legate in Morthal. But first, we need to get our hands on some Imperial orders to make the forgeries. The inns at Dragon Bridge and Rorikstead are frequent stops for Imperial runners. See if you can't convince one of those innkeepers to help you. One way or another, get me those documents. What do you say? Go with the 9. Ja just det, John sonen. Tack. Jag vet att det var någonting sånt i alla fall, men man ibland så glömmer man bort vad de heter vissa gånger. Vi ska till 2 ställen. Vi ska till Rorikstead och Dragon Bridge. Vi prövar med Rorikstead först. Se om de är där. Annars tar vi i Dragon Bridge. Det var ju precis här. Åh jävlar, nej. Ramla inte här nu. What is it? Dragons? You look like you've seen your share of adventure. I envy you that. In fact, maybe you can help me with something. All right, then. If you need a meal or room, I tend to keep my patrons' privacy. Yeah, sure it is. You don't fool me. I tend to keep my patrons' privacy. Well, if you insist. He was here, but he left. If you leave now, you can probably catch him. Or you can just wait here. He'll be back soon enough. All right, then. Jo, det är sant faktiskt. Det skulle vara riktigt nice om de gjorde liksom en gänget och allting, för att man får ju bara veta om
Det är som allt med det där när de gjorde det där primet i... Där de är liksom wanted i. Jag kommer inte ihåg vad det just det hette. Så, men det skulle vara nice om de gjorde så. Absolut. Thought I heard something. Can't wait to count out your coin. Men stå still din. Tell you what, you while you still can. Nej, det har jag inte gjort. Jag tror jag kom till kapitel 4 eller 5 eller något sånt där. Ja, för mig. Det är någon här typ det där, vad heter det? Kommer till det där typ något stort hus typ. Jag såg hur långt jag kom. Jag vet inte. Jag tror alltså faktiskt att jag gillar ju det där spelet, men jag vet inte om det är typ. Jag gillar det, men ja. Kanske man framöver ger ett nytt försök. Kanske. Man kan alltid ge ett nytt försök till spel egentligen. Jo, men det förstår jag. Du vet, alltså, det är ett spel man har liksom... Jag har haft många spel där man vill klara ut och sådär. Och det är ju absolut en av dem. Can't stop the chat, citizen. Is that so? Send Ulfric my regards. Someone do something. Ismir's spear. Help! You bested me. By the gods,
Så absolut, när jag får den tiden så ska jag köra, för att du vet Xbox, det är bara jag har ju liksom 2 på Xboxet, så att det blir någon gång framöver kanske när jag får tiden. Nej. Tiden lusten. Good work. Let's see what you got. I know more of our plans than I thought. Not good. Oh, what's this? Fort Snowhawk is in need of reinforcements. We'll make sure they won't be getting those. Give me a moment while I make a few, corrections to these reports. There we go. Make sure those forged documents get to the legate in Morthal. They should give them the wrong idea, and us the advantage. Watch yourself. Nej, jag kan inte rätt, va? De har inte den stödjen för att streama till YouTube på. Det är det som är så tråkigt med just det är att de inte har den direktgrejen liksom. Men liksom att man kan streama till YouTube, det måste typ göra något jävla konstigt sätt. Så att när jag hörde hur det var, så jag tycker det är bara konstigt sätt att göra det på. De har ju inte liksom en direkt streaming heller. Ska du streamar du, så har de dem till de ena chans. Och det orkar jag inte med heller så. Men det vet jag inte nu om de har gjort någon uppdatering på det heller, så det vet jag inte. Ja, det märks väl. Om man kan streama till YouTube direkt. För om man kan streama till YouTube på PlayStation, skulle jag tycka att Xbox också hade den resource, eller den liksom grejen för att göra det där också. If it makes sense. I've been looking for you. Got something I'm supposed to deliver. Your hands only. Let's see here. Looks like that's it. Got to go. We're dragging to attack Kynes Grove. Se, inte ens. Jag fick någon nyss. Jo, precis. Så det är enda. Men vad är det för... Godlike dinner. Där. You have been invited. Okay. Why? Why there? Is no place safe? What's the Jarl going to do about it? How are we supposed to feel safe in our own homes? Please, enough already. I have told Ygritte of your concerns. She'll look after you all. Please, go about your business. We've no need for wizards in our midst. Morthal has enough problems as it is. It's no use.
Can't wait to kill another of Ulfric's boys. Is that so? Lost your uniform along the way, did you, soldier? I suppose it would be. Good thinking. Thank you, soldier. Let's take a look at these reports. I'm waiting on word about reinforcements for the fort. Good. They're on their way. And we have some information on enemy troop movements. Excellent. Stormcloaked scouts are making it difficult to move around. It's good you made it here in one piece. Why don't you have yourself a drink at the moorside before you head back? I'll take my leave then. Kolla hur länge, 50 bara. Snart 50 minuter har vi streamat. Ska vi tillbaka dit. Jag vet att jag har en bounty nu ganska rejält där borta vid Solitude. Yay. Eller typ just i de områdena. You're going to Fort Snowhawk. Meet the brothers preparing for the attack. Then join them in wiping out the Imperials. Once you prevail, we will garrison the fort. What do you say? Can you do this? Good. You've got real. Jag tror det är ett fort till. Jag tror det här Jag tror att det här fortet. Och sen tror jag det sen är Solitude. That godless emperor can shove his damn treaty into the steaming nether reaches. You're going to Fort Snowhawk. Meet the brothers preparing for the attack. Then join them in wiping out the Imperials. Once you prevail, we will garrison the fort. First, we'll kick the Thalmor and their bloody Imperial puppets out of the country. Then we will rebuild Skyrim into the land she once was. When we are done with that, we will take our army to the Dominion and show those pointy-eared bastards. Not every man is fit to be their slave. Watch your... Hur långt ska vi det då? Lite... Okej. Morval. Jag vet att det tar ju ett tag att liksom klara av liksom den här kampanjen, men jag tror att allt som allt gör man det, alltså då tar det typ så här 3 timmar, kanske 3-4 timmar tror jag. Nej, det har jag inte gjort. Men det är också, du vet med mig, jag har jag har ju så många spel som... Men det är åt andra hållet vi ska, eller? Det verkar som så. Men någon gång i tiden så kommer jag klara av det också. Eller börja köra det också. För att det är ett Star Wars-spel som man själv vill ha. Ett Star Wars-spel som jag vill spela någon gång i framtiden. För att Star Wars är ju mitt absolut... en av de favoritspelgenrer liksom. Det är liksom, har man mycket att göra med typ av, men som jag kör nu är det liksom off cam. Så jag kör ju liksom Star Wars, Lego Star Wars, Skywalker Saga. Jag har ju börjat, jag har kommit en bit in i
Force Awakens episoden, va? Så episoden så. Så där har jag ju lite att göra. Ja, just det, här har vi olika vägar med typ. Vad har vi dem då? Vi kommer upp på de väggen. Där. Ja, men det är, eller hur, det är ju så jävla mycket att göra på typ nya Lego Star Wars. Så bara liksom, först ska du göra typ alla episoder, sen ska du göra typ allt sidequests och typ allt som är runt. Sen vill man ju liksom, sen har du ju de här sen vill man ju göra om alla typ uppdrag i själva spelet. Alla liksom i episoden också för att få typ full procent med typ alla challenges och typ allt annat också. Men vad har vi då? Jävla spån. Det spånar skitkonstigt här ju. Okej. Så, nu har vi klarat det också. Jaha, nice ju. Men alltså jag vet att de här multiply studsen, alltså de är ju dyra. Alltså jag vet det första, jag tror jag kollade på första studsen. Jag tror det kostar, alltså det är olika typ så här nivåer vad de kostar. Är det ju. Men jag tror att jag kommer typ köpa dem jag går. Jag försöker liksom uppgradera typ alla de här grejerna först och sen så kör man på. Eller om man ska köra den här stadsgrejen jag också kanske. Om man köper liksom hela vägen så kan du köra om allting. Då kommer du få hur mycket pengar som helst till slut. Det är bra. Faktiskt. Det är en bra deal. Heard they're reforming the Dawn Guard. Vampire hunters or something in the old fort near Riften. Tullius must be getting nervous. Taking March, we're practically in his backyard now. As soon as we're able, we'll march on Solitude. You've become a true hero of Skyrim. I number you among my kin. You shall now be known as Stormblade. The love of the land and her people flows from your heart. Even as death to her enemies flows from your hands. On behalf of the sons and daughters of Skyrim, on behalf of all that is righteous and true, take this token of our appreciation for your service.
Vänta. Vad fan? Och glasögon och hörlurar samtidigt är inte det. You've no time to glory in your accomplishments. We're gathering for our final assault on Solitude. I need you there. Report to our camp in Hoffinger. Kasper, jag ska bara gå på toa en snabbis. Så kommer jag tillbaka så ska vi klara av vad heter det med och ta Solitude. Så jag kommer tillbaka alldeles strax. Aj, min fot. Så. Vänta. Så nu kör vi det sista då. Jag har ju fick några. Jag kommer inte ha det här på mig. Jag kommer droppa. Jag har ju bättre armor så jag vill inte gå ner till den armor som man har där. Så. Och det är precis vid Dragon Beach, så de kommer säkert få en jävla bounty. De kommer att attackera mig för att jag har en bounty just där. Jag tror jag har säkert 3000 bounty. Jag dödade en inne där. Det var inte så jävla smart. Are you a soldier? One day, I'm going to be a soldier. Pa says I'm too young to fight in the war, but I can still help by patrolling around. Vad har de? Campen då? Ja, där är det. Oj. Och
Scare them off. Count, they're going to the fort. Meet the brothers preparing for the attack. Then join them in wiping out the Imperials. Once you prevail, we will garrison the fort. What do you say? Can you do this? Watch yourself out there. Show yourself! Must have scared them all. Där har han. Pretty shade of red. Time to finish this! Some say that Dalmor grabbed him. Sometimes I wonder if those that come to are going to the fort. Meet the brothers preparing for the attack. Then join them in wiping out the Imperials. Once you prevail, we will garrison the fort. What do you say? Can you do this? Good. You've got real fire in you. I like that. Talos, guide you. It's really dead, Ted? Nej du, men du vet jag har inte, du vet jag är en sån som inte har så på hög difficulty. Bara för att jag är hellre, jag vill uppleva spelet än att liksom köra svårt liksom. Alltså oftast skjuter man pil och många gånger då är de lite svårare. Det där är ju vanliga drakarna. Då kör du liksom. Det är vanliga drakar, men det fick ju mycket bättre mycket liksom drakar som är tuffare om man säger så. Jag vet inte vad det tog, vad min häst tog vägen, om den dog eller inte, jag vet inte. Jag tror det här är sista fortet tror jag innan man ska ta an innan Solitude. Jag för mig det.
Bra där. Men du står ju mitt i vägen. Nu var det för spårning. Det var ju som sist. Fan vad... Men spårning är skitkonstigt. Bra gubbar. Kill them. Men har det så bra vad det Kasper så hörs vi mer streams i nästa vecka. Så har du så himla fortsatt trevlig kväll. Hej då Kasper! Det är min häst. Det är min häst. Det är min häst. Jag tror den har dött det. Vad är han? We'll show those faithless dogs who this land belongs to. Good job. Ulfric was right about you. I'm glad to have you with us. I don't want some snotty... We're taking the city. Meet the brothers gathering for the attack. Fight well or die well. Talos be with you. We're taking the city. Nu är det sista vi ska göra här nu. Vi har... Solitude military camp. Det här var klockan nu. Eller vad? Vi har ju streamat. Ja, vi kommer streama typ. Var inte jag här nyss? Så det blir väl det här, kör det här och sen blir det väl inga mer tror jag, idag. Kanske, vi får se vad det blir. This is it, men. It's time to make the city ours. We come to display the sacrifices and courage of our fellows, those who have fallen, those still bearing the shields to our right. The nation, the true depth of our anger, and the exalted righteousness of our cause. The gods are watching. The spirits of our ancestors are stirring, and men, under suns yet to dawn, will be transformed by what we do here today. Darkness, for Sovereign God awaits those who die with weapons in their hands and courage in their hearts. We now fight our way to Castle Dower, to cut the head off the Legion itself. And in that moment, the gods will look down and see Skyrim as she was meant to be, full of Nords who are mighty, powerful, and free. Daughters of Skyrim! Nu kör vi.
Nu tar vi över här, tar lite nu då. Det är ganska mycket, alltså den här staden, det är liksom the capital of typ oj! Wake me up when you're ready to fight me for real. Varför? Vad gör du, Ulfrik? Kom bara, springer fram och tillbaka till den jävla gaten. Already done. Ulfric, stop. Stop what? Taking Skyrim back from those who'd leave her to rot. You're wrong, Ulfric. We need the Empire.
Without it, Skyrim will assuredly fall to the Dominion. You were there with us. You saw it. The day the Empire signed that damn treaty was the day the Empire died. You're a damn fool. Stand aside, woman. It comes for the General. He has given up, but I have not. Rika, go. You're free to leave. I'm also free to stay and fight for what I believe in. You're also free to die for it. This is what you wanted? Shield brothers and sisters killing each other? Families torn apart? This is the Skyrim you want? Aside. That's not the Skyrim I want. Rika, you don't have to do this. You've left me no choice. Talos, preserve us. Now you're It's nothing. Dead. Enough! Enough. This is it for you. Any last words before I send you to oblivion? You realize this is exactly what they want. That's the end of that. What who wanted? The Thalmor. They stirred up trouble here. Forced us to divert needed resources and throw away good soldiers, quelling this rebellion. That's the end. It's a little more than a rebellion, don't you think? We aren't the bad guys, you know. Maybe not, but you certainly are the good guys. Perhaps you're right. But then what does that make you? You just said it yourself. It makes us right. That's the end of that. And if I surrender? The Empire I remember never surrendered. That's the end of that. Is dead. And that'll teach you to cross me. So be it. That's the end of that. Already. Come, Galmar. Where's your sense of the dramatic moment? By the... That'll teach you to cross me. Ending to some damn story you're after. Perhaps the Dragonborn should be the one to do it. Good point. Well, Dragonborn, what do you say? Do you want the honor? Dragonborn, here. Use my sword to do it. This moment will be immortalized in song. Make it a good kill. What? I must have been hearing. Good. It's done. Well, Stormblade, I want you to have my sword, a token of my appreciation. Now then, the men will expect a speech. Will you stand by my side? I wish to honor you, Dragonborn, and the truest of Stormcloaks. Very good. Come, the people await us. I'll go gather the men in the courtyard. Nu har vi klarat questlinen, men det är bara när han ska ha sin speech bara. Klockan är 10 i, om 9 minuter så ska vi stänga ner. Stänga av den här streamen. Jag ska bara... en shield. En bra. Men vad är det som är så starkt då? Jag har någonting. Den där kan man ju faktiskt... Så. I sent my best men to round her up. Yes, make it quick. I'm a busy man. No, not yet. We'll wait for the moot to name me High King. It'll be better for all that way. But that doesn't mean I won't start acting like it. There's much to do. The new Jarls need help building armies.
and enforcing their right to rule. The Empire may try to reclaim Skyrim, and I need everyone ready for that. Though the biggest threat, of course, is the elves. True sons and daughters of Skyrim reign in every city. We've crippled the Imperial Legion and cut off his head by killing General Tullius himself. What more could I ask of you? No, you're free to roam. I suspect the gods have needs for you elsewhere. That said, some of the Legion's staunchest men have organized themselves and are operating out of hidden military camps in the wilderness. If you come across any Imperials and travelers, I expect you'll know what to do. There will be peace for a time, during which we must rebuild Skyrim into the land it once was. Strong, self-reliant, the center of mankind. Because getting rid of the Empire was only half the problem. Soon the elves will again seek to rule the world. We must ready ourselves to fight them. For it will be Skyrim that shall lead Tamriel in those dark days, when the fate of the world is finally determined. There will be peace for a time, during which we must rebuild Skyrim into the land it once was. Strong, self-reliant, the center of mankind. And now, I present to you Ulfric Stormcloak, hero of the people, liberator, and High King of Skyrim. I am indeed Ulfric Stormcloak, and at my side the man known as Stormblade, and the world knows as the Dragon Boy. And indeed, there are many that call us heroes. But it is all of you who are the true heroes. It was you who fought a dying empire, who sunk its claws into our land, trying to drag us down with it. It was you who fought the Thalmor and their puppets who would have us deny our gods and our heritage. It was you who fought your kin who didn't understand our cause, who weren't willing to pay the price for our freedom. But more than that, it was you who fought for Skyrim, for our right to fight our own battles, to return to our glory and traditions, to determine our own future. And it is for these reasons that I cannot accept the mantle of High King. Not until the Moot declares that title should adorn my shoulders will I accept it. And what about Jarl Elisif? Yes, what about the Lady Elisif? Will she put aside her personal hatred for me, and her misplaced love for the Emperor and his coin, so that the suffering of our people will end? Will she acknowledge that it is we Nords who will determine Skyrim's future? Will she swear fealty to me, so all may know that we are at peace and a new day has dawned? I do. Then it is settled. The Jarl will continue to rule Solitude. I will garrison armies here to ward off Imperial attempts to reclaim the city. And in due time, the Moot will meet and settle the claim to High King once and for all. There is much to do, and I need every able-bodied man and woman committed to rebuilding Skyrim. A great darkness is growing, and soon we will be called to fight it, on these shores or abroad. The Altmeri Dominion may have defeated the Empire, but it has not defeated Skyrim! How'd I do? Not so bad. Nice touch about the High King. Thank you. I thought so too. It's a foregone conclusion, you know. Oh, I know. The Imperials are not going to leave us alone. They still have camps in the hills. They'll continue to strike out at us, whenever and wherever they can. I'm not afraid of the remnants of the Legion. In time, they'll all give up and go home. What I fear is that the Thalmor will see our victory here and turn greater attention to our shores. We must be prepared to face them. Aye. And of course, we couldn't have done it without you.
May the gods preserve you. May the gods preserve us all. Come, Galmar. We've still much work to do. The Emperor would turn Skyrim into a puppet of the Dominion. I, for one, would not care to dance for the amusement of those foul elves. They'll think twice before coming back here. That's for sure. Det var ju det i alla fall. Springer vi tillbaka. Nu har vi klarat av det. You look new. I'm new too. I think we could be friends. No, thank you. Oj. Fy fan. Nice. Stormblade. Ha! Ulfric's put me in charge of keeping an eye on the new Jarls. You know, make sure they're generally following orders. Can't say I'm looking forward to that, but I will also be training men and women for their new armies. The Empire might send over a few legionnaires to make sure we're serious. And of course, we'll be taking the fight to the elves soon enough. We'll need trained, disciplined, and creative warriors ready for all that. No. I trust you'll do more good out there in the world, wherever you damn well please to go. You are a true son of Skyrim. You'll know what to do. To begin with, killing any legionnaire you find out in the wilderness. I have reports they've hidden military camps out there. Watch yourself out there. Yes? Make it quick. I'm a busy man. Så där då. Det är väl det. Nu har jag gjort klart. Vi gjorde ganska många quests på den här questlinen. Det tog 1,5 timme att göra. Först gjorde vi Complete in Tribute, Battle of Fort Sungard, False Front, Battle of the Snowhawk, Liberation of Skyrim, The Battle of Helgard, och nu har vi gjort och så har vi klarat The Battle of Solitude. Så att nästa gång tror jag, när vi streamar det här, tror jag det blir att köra lite main questet, tror jag. Kör några main quests. Kör den här Meet the Dolphin in Riverwood. Vi kan travla till Riverwood och så börjar vi där nästa gång. Så det gör vi. Alltså jag har hunnit så mycket nu. Riverwood. Oj, där. Så. Nu ska vi bara färdtravla till Riverwood. Och så ska vi spara där, tänkte jag. Ain't every day we get visitors in Riverwood. Whatever you need. Buy Ysmir if it's simple and strong. I can forge it. You look like a traveler.
Someone that has seen faraway places and heard new stories. Well... See, the thing is... I'm sorry, Mother, I can't help it. All that stuff... Här tänkte jag spara. Jag ska bara spara allesammans, så ska vi... Save. New save. Save där. Yes. Jag ska bara kolla hur länge vi har kört nu. Nu har vi kört 15 timmar på Skyrim nu. Det är det allt alltså. $15 timmar har vi kört på Skyrim. Fy fan. Men i alla fall allesammans. Det är väl det här jag har att erbjuda idag för den här veckan och idag med streams. Vi har streamat Uncharted, vi har streamat Skyrim. Nästa gång vi är så här, vi attachar den, så då är det bara att vi klickar igång och kör lite main quest nästa gång. Tänkte jag. Men tills dess allesammans får ni ha det så himla bra. Ni får alltså trevlig vecka på till vecka nästa vecka och allting, så syns och hörs vi. Har ni tyckt om streamen, likea den. Tycker ni om streamen, kommentera efter kommentarsfältet när streamen är uppe som video. Vad ni tyckte om den och om ni tyckte om den. Prenumerera om ni inte har gjort. Kommer in och tycker om det här hur jag streamar och så. Och sätt på notisklockan om ni inte missar några videos eller streams från mig. Och så här, som annars så får ha ni så himla bra allesammans. Ta hand om er. Ha fortsatt trevlig valborg. Så hörs vi nästa vecka med lite Last of Us 2 och Assassin's Creed Origin streams. Så syns vi då. Annars får ni ha så bra fortsättning. Hej då allesammans.